Hej! I den här videon ska vi läsa en text om min dag. Min dag. Jag vaknar klockan 6 varje vardag. Varje vardag betyder måndag till fredag. Måndag, tisdag, onsdag, torsdag, fredag. Vardag. Jag tittar på min telefon och läser nyheter en stund. Jag stiger upp och går till köket. Jag äter havregröt med äpple och kanel. Och dricker kaffe till frukost. Jag borstar tänderna och sminkar mig sedan. Sminkar, mascara, rouge. Och sminkar mig sedan. Jag åker bil till skolan klockan 7:30. Jag träffar mina kollegor där i skolan. Vi småpratar och går till våra klassrum. Småpratar. Hej, hur är läget? Hur mår du? Och så vidare. Småpratar. Lektionen börjar klockan 8:30. Vi har en fikapaus i personalrummet klockan 10. Lektionen slutar 11:15. Vi äter lunch då. 11:15 efter lektionen. Jobbet slutar 4:30 och jag åker hem. Jag hämtar min lilla dotter på förskolan efter jobbet. Förskolan, det är dagis. Jag hämtar min lilla dotter på förskolan efter jobbet. Vi äter middag klockan 5 eller 5:30. Mina barn går och lägger sig vid 8. Jag tittar på TV, på nyheter eller på en film. Jag går och lägger mig vid 8:30 och läser en bok. Jag somnar vid 10 eller 10:30. Vi ska titta på ordföljd i den här texten. Ordföljd. Det kan vara rak ordföljd och omvänd ordföljd. Rak ordföljd börjar med subjekt. Sen är det verb, objekt, plats och tid. Omvänd, då har vi något annat på första platsen här. Tid till exempel. Tid, verb, subjekt, objekt, plats. Så rak ordföljd, det är när det är subjekt, verb. Omvänd, när det är verb och sen subjekt. Rak, subjekt, verb, omvänd, verb, subjekt.
Tid. Tid på första platsen kan det vara. Tid. Så jag har markerat meningar där det finns tid. Till exempel tid kan ju vara klockan, men det kan också vara varje dag. Eller sedan, sen. Eller klockan. Det är tid. Jag vaknar. Subjekt. Verb. Klockan 6. Också tid. Klockan 6. Och varje dag också tid. Det här är rak ordföljd. För att göra omvänd ordföljd behöver vi börja med tid. Till exempel varje dag. Varje vardag. Stor bokstav. Varje vardag. Jag vaknar. Fel. Då tar vi bort ja och skriver efter verbet. Varje vardag vaknar jag klockan 6. Mycket bättre. Sen. Jag borstar tänderna och sminkar mig sen. Så vi kan ta tid, plocka bort tid sen och skriva den i början. Sedan. Jag borstar tänderna. Sedan, det är tid. Sen ska vi ha verb, borstar. Och sen subjekt. Sen borstar jag tänderna. Nu är det omvänd ordföljd. Tid, verb, subjekt. Jag åker bil till skolan klockan 7:30. Jag åker, rak ordföljd. Klockan 7:30, det är tid. Vi kan börja med klockan 7:30. Klockan 7:30. Åker jag. Klockan 7:30 åker jag bil till skolan. Omvänd ordföljd, börja med tid. Det är 3 ord. Klockan 7:30, 3 ord. Men det är en plats. Allt tillsammans är tid. Lektionen börjar klockan 8:30. Lektionen, subjekt. Börjar verb. Klockan 8:30, tid. Vi skriver klockan 8:30 i början. Klockan 8:30. Sen ska vi ha verb, börjar. Och sen subjekt, lektionen. Klockan 8:30 börjar lektionen. Vi har en fikapaus i personalrummet klockan 10. Klockan 10. Klockan 10 har vi. Klockan 10 har vi en fikapaus i personalrummet. Lektionen slutar 11:15. Lektionen slutar, subjekt, verb, rak ordföljd. 11:15, tid. 11:15. Slutar lektionen. Tid, verb, subjekt. 11:15. Slutar lektionen. Vi äter lunch då. Vi äter rak ordföljd. Då. Det är tid. Då. Stor bokstav. Då äter vi lunch. Jobbet slutar 4:30 och jag åker hem. Jobbet slutar. Rak ordföljd. Jobbet slutar. Subjekt, verb. 4:30, tid. 4:30. Vi börjar med tid.
4:30 slutar jobbet. Slutar jobbet. Och jag åker hem. Omvänd ordföljd. Tid, verb, subjekt. Jag hämtar min lilla dotter på förskolan efter jobbet. Jag hämtar, rak ordföljd. Efter jobbet, tid. Efter jobbet hämtar jag. Hämtar jag min lilla dotter på förskolan. Vi äter middag 5:00 eller 5:30. Vi äter, rak ordföljd. 5:00 eller 5:30, det är tid. Vi börjar med tid, 5:00 eller 5:30. Äter vi middag. Äter vi middag. Mina barn går och lägger sig vid 8. Mina barn, subjekt. Går och lägger sig. Verb. Vid 8, tid. Vi börjar med vid 8. Här blir det lite svårare. Vid 8. Går och lägger sig. Det är 2 verb. Går och lägger sig. Vi tar första verbet och skriver den på plats 2. Vid 8 går mina barn och lägger sig. Tid, verb, subjekt. Det andra verbet. Jag går och lägger mig vid 9:30 och läser en bok. Jag går och lägger mig. Det är också subjekt, verb och verb. Tar tiden. Stoppar in i början. Vid 9:30 går jag och lägger mig. Tid, verb, subjekt och andra verbet. Vid 9:30 går jag och lägger mig och läser en bok. Jag somnar vid 10 eller 10:30. Det är ganska mycket här. Vid 10 eller 10:30. Det är 5 ord. 5 ord. Men det är en plats. Det är tid. När somnar jag? Vid 10 eller 10:30. Hela den här frasen är första plats. Vid 10 eller 10:30 somnar jag. Tid, verb, subjekt. Omvänd ordföljd. Hoppas ni förstår nu. Tack så jättemycket för att ni har tittat. Lycka till med svenska språket. Hej då!